Men på Strömmen, där ligger en pansarbåt. 1000 ynglingar håller på att öva sig att bemästra de väldiga kanonerna ni ser där. Alltså är vi fortfarande ängsliga för krigiska förvecklingar. Längre har inte utvecklingen kommit. Och det beror på en hel del orsaker som jag inte här kan beröra. Men ett är säkert, att om vi kunde riva murarna mellan nationerna, liksom vi inte längre har några murar omkring städerna, så skulle det innebära en möjlighet till fred. Och det skulle ge oss förutsättning att breda kooperationen ut över hela världen. Det är en angelägenhet som intresserar er alla och som ni måste medverka till att genomföra. Ni måste ge viljeyttringar som gör att de som har makten i de olika staterna rättar sig efter folkopinionen. För folket vill fred. Det vill bygga upp det ekonomiska livet så att inga slitningar uppstår. Och det säkraste medlet därtill, det är kooperationen. Låt oss alltså arbeta för en öppen värld utan gränser, där varor och tjänster kan spridas inom alla nationer över hela världen, och vi lägger grunden till en kommande fred. Tack.